Hey, you! Come over here, will you? I want you to take these boxes and get out of here. But those people over there, they can carry on in public. Why can't we have the same right? Well, they're singing, aren't they? Long-haired preachers come out every night, try to tell you what's wrong and what's right. When you ask how about something to eat, they will answer with voices so sweet. You will eat by and by in that glorious land in the sky. Work and pray, live on hay. You'll get pie in the sky when you die. And the Starvation Army they play, and they clap and they sing and they pray till they get all your coin on the drum. Then they tell you that you are on the bum. You will eat by and by in that glorious land in the sky. Work and pray, live on hay. You'll get pie in the sky when you die. Jag tror att Roy klippte en kärlekshistoria, om det nu var den. Och då satt Bosse och jag och tittade på det. Vi gick ju på den, på en kärlekshistoria som blev en klassiker i. Och då, vi satt på KB först och sen gick vi på Saga, där den gick. Och vi upptäckte ju ganska snart in i filmen att, för Roy var ju Bosses regiassistent. För Roy berättade att han hade frågat Widerberg, kan jag bli din regiassistent? Hade Bosse tittat och så han sagt, ja, det går utan att känna honom. Man tittar lite på honom och så, ja det kan du vara. Och så blev Roy det då. Så gick vi på en kärlekshistoria på premiären. Då stod Kalle Boman och Roy och dem. När vi kom ut där, när vi satt in i filmen så jag, vad tycker du? Ja, sa han bara. Och då förstod jag att han helt enkelt tyckte att det såg jävligt bra ut. Och som alla begåvade människor kände liksom sorts konkurrenstänkande helt enkelt. Va? Så när vi kom ut där så stod Roy och Kalle där och han var ju väldigt intresserad Roy av vad Bosse och även jag tyckte, så att han sket i alla andra utan han liksom kan inte komma över och vi går härifrån. Så vi gick och så gick vi ner på KB igen och satte oss. Och så sa jag, vad tyckte du då? Ja. Han ville då inte liksom riktigt erkänna att det var begåvat gjort. Så han sa, han lyckades med de unga men inte med de gamla. Det var inte bra. Och det var ju då föräldrarna till de här två. Det var också jävligt bra. Så att han ville helt enkelt försöka hitta något fel på filmen. Sen, om det var när Roy, vad därför jag berättade, klippte den eller någonting annat, då satt Roy och jag och Bosse framför Roys klippmaskin. Och då berättade Roy om Jo Hillström från Gävle. Att han skulle göra en film på en grabb som åkte över till Amerika och sen blev oerhört aktiv i IWW, den här Industrial Workers, vad det nu hette. Och berättade lite om Jo Hill. Och jag så det dräckte mig. Jag tänkte, det måste jag göra. Och inte bara för att Roy berättade utan för att min pappa var från Gävle. Och min pappa arbetade politiskt hela sitt liv. En del av den gamla regeringen sa att om inte han hade supit så hade han blivit vår statsminister. Han var en unik politisk begåvning. Så att när jag hörde det där så ringde det till i mig och då tänkte jag att det där måste jag göra. Om inte annat för farsans skull. En svensk kille från Gävle som åker över och organiserar arbetare i Amerika. Det är min grej, det är min roll. Så när vi kom ut på gatan så såg jag att Bosse också hade blivit intresserad. För vi var ju på väg till Amerika rätt mycket i våra tankar och vår planering. Efter ett bira så flyttades jag in på Malibu Beach. Jag skulle bli den nya Marlon Brando. Så att Paul Kohner som var mitt agentkontor också, han hade Henry Fonda och Max von Sydow, arbetade stenhårt för att jag skulle bli den nya. Och jag var då under den tiden efter Joel kanske den mest eftersökta unga skådespelare i Europa. Och så varenda jävla regissör. Att det blev så lite det berodde på att jag kunde göra bland annat internationell karriär hemma. Jag kunde jobba med Ingmar och Bosse. Det fanns ju ingen anledning så att säga att göra en B-film. Och det var ju aldrig tal om att jag skulle suga blod eller
Sen gjorde jag ett par filmer, bland annat den du nämnde. Men det var för att jag skilde mig så jag lämnade landet. Så det hade inte med film att göra utan det var helt privat att jag ställde upp en ganska dålig film. Men då sa vi när vi kom ut på gatan att det här ska vi göra, det här gör vi, det här tar vi från Roy. Och det gjorde vi då. Så att, han ringde upp Roy och var närvarande och sa hej Roy, vad trevligt. Och jag vill bara säga en sak att Berggren och jag sitter här och vi har ju planerat lite om den här, jag kanske sa fel namn till mig, Hillberg eller Hillström. Så att vi tänker göra den, vad säger du om det? Och Roy som var väldigt snäll och respekterade Bosse väldigt mycket. Sa ju ingenting i stort sett utan han lät oss göra den. Och så gjorde vi den. Och det var ju ett otrolig resa att göra den med honom. Första gången jag hörde talas om Joe Hill så tror jag att det var under inspelningen av... Nej, det var efter Elvira Madigan-premiären så började vi prata om andra inspelningar, eller andra filmer, andra manuskript. Och då dök Joe Hill upp, vad jag minns, men det kan hända att det var tidigare till och med. Och genom att Elvira Madigan, den filmen som kom 1967, blev en succé över hela världen och bland annat blev den ju en stor framgång i Cannes-festivalen. Vilket gjorde att producenter eller ekonomer eller företag i världen fick upp ögonen för Bo Widerberg. Jag var ju redan över i Staterna. För att efter Elvira var det ju så att vi var med i alla såna här, vad heter det, kvällssittningar, Johnny Carson show, Pia och jag. Pia stannade ju direkt och började filma. Well, it's a hell of a lot better than bloodsucking. Men jag åkte ju hem för jag hade Ingmar som hela tiden, vad fan ska du där och göra hit? Så jag åkte hem till Ingmar och det tyckte de i Amerika var så fantastiskt. Så jag hade inget behov av att sitta. Jag satt en månad på Malibu Beach och så badade varje dag. Och det rök om havet där. Men jag tänkte, jag hade en tjej men jag tänkte, vad fan ska jag sitta här för? Så att jag åkte hem och då började vi bland annat med Joe. Men då bestämde vi oss, tror jag, att vi verkligen skulle utnyttja det här tillfället. Jag filmade i New York till exempel som bägge två. Jag var ju där 1951, träffade Charlie Parker. Så att det är våran stad. Alla från Göteborg hade bara en enda dröm och det var Amerika. Så att jag var ju tidigt i Amerika, ofta i Amerika. Och Bosse hade ju den amerikanska filmen, inte så mycket tyskarna utan det var ju amerikanska och engelsmännen, den traditionen. Elia Kazan och Storstadshamn, Öster om Eden och med Kazan också, som inspirerade honom. Så att vi ville liksom göra landet. Och det gjorde vi verkligen. Vi började i New York och gjorde de här avsnitten när vi kommer där. Jag träffade sen Coppola och Tom Luddy som var hans medproducent och gjorde Gudfadern. Och vi inspirerade dem med kepsen och kvarteret och alltihop. De erkände det att New York-avsnitten var fantastiska. Vi åker över allesammans, alltså vi, det är Bo Widerberg, Tommy Berggren och jag som åker över till Amerika för research då. Vi är både i New York och Chicago, Salt Lake City och i Kalifornien. Så att vi träffade också Paramount som ju är med och finansierar filmen så småningom. När vi hade beslutat att göra filmen så vaknade jag i min lägenhet på Söder med att Valle Bergendahl, som ju fortfarande lever, vilket är ett under, han var ju producent, står med sin portfölj, lutade över mig bakis som fan. Och säger vi måste åka, Tommy. Och jag vet ju aldrig när Valle säger om vi ska åka hem till Bosse. Eller om vi ska. Så sa jag, vart? Amerika. Så han, Amerika? Så jag och duschade och så åkte vi ut till Arlanda. Så åkte vi till Amerika och möttes i New York av Widerberg. Och sen började den här resan där vi skulle rekongresera. Det ville han ha med mig i och med att vi har så roligt. Va? Vi är de mest slagfärdiga människor man kan träffa. Så vi har verkligen humor. Så att vi åkte runt Chicago. Jag fick se hela Amerika, Salt Lake City. Vi åkte till Monterey där vi sen filmade. Och där filmade vi bara för att Öster om Eden hade gjorts i Salinas. Så att vi ska filma där. De gjorde Öster om Eden. Och vi ska filma där. Och vi hade då bara Valle med portföljen. Jag, Anki, hans tjej. Och en journalist på Hänt i veckan, tror jag, som vi åkte upp och hälsade på. Vi åkte upp till den här jävla idioten på Hänt i veckan. Så vi åkte upp och han hade någon liten konstig. Kan vi sova här? Så vi la oss där.
Och han fick följa med då. Han skulle göra något reportage med oss. Paramount skulle ju distribuera, tror jag, så att vi åkte ut till Paramount och kom in där. Men där snodde vi kepsen, kavajen. Och folk frågade, who is this guys? Och ja, we are doing a movie. Alltså han bara... Så vi gick där i lagerna och gick in i atelier och var där några dagar på Paramount. Hade skitkul. Och smugglade ut kepsen som jag sen har i filmen. Och sen sa han, vi börjar ta nu. Varför ska vi inte kunna börja ta? Sa han till Valle. Vi har ju en kamera med oss. Vi hade en kamera med oss. Vi hade inte Jörgen med oss, men vi hade en kamera. Så sa vem ska ta? Ja, du kan ta, sa han till Valle. Så kan Bergen gå i gruvan. Så att jag åkte ut då till någon stor gruva. Jag får på med hatten eller kepsen. Och så gick jag lite. Tagning! Skrek han. Det var bara han och jag, Hänt i veckan och Valle. De startade en stor amerikansk inspelning. Och så tog vi några saker och så tittade jag på det. Nej, det blev inte bra. Det måste ha lite statister, sa han. Och Valle var ju nära nervsammanbrott hela tiden, så att säga. När det gäller Paramount och Bo Widerberg film så var det så att Bo Widerberg hade ju blivit känd genom Elvira Madigan och på Paramount fanns ju då Robert Evans som var väldigt fri i fråga om inspelningar och produktioner och tyckte att det här var en spännande idé om Joe Hill och hade inga större krav på att det skulle finnas ett manus eller överhuvudtaget läsa något manus utan man gick på Widerbergs idé. Och som jag sa tidigare så var Bob Evans en väldigt fritänkande människa som tyckte om frihet kring produktion. Och det var väl det som de två, Bob Evans och Bo Widerberg tillsammans fann ut att det här skulle kunna fungera på ett väldigt utmärkt sätt. Bo Widerberg ville ju helt enkelt inte ha något amerikanskt tid om han skulle filma i Amerika. Filmen är ju både inspelad i Sverige och i USA och föreställande i USA hela tiden. Och Bo ville absolut inte ha amerikansk personal utan han ville ha ett svenskt team med till Amerika. Vilket också blev, och vi var ju väldigt naiva och trodde ju liksom att det var väldigt enkelt det hela och det var ju väldigt tur att vi tyckte det därför att annars hade vi aldrig klarat oss utan vi jobbade på som vi jobbade på i Sverige och det tyckte jag fungerade alldeles utmärkt. Även om vi hade massa motgångar som vi fick lösa under tiden. Det var ju så att vi gjorde ju allting själva. Det fanns inte ett amerikanskt team som det hade funnits idag som backade upp oss med hjälp och support och skaffa prylar och kläder och bilar och rekvisita. Utan allt det där fick vi sno ihop själva. Hur det gick till, jag kommer inte ihåg. Det var bara... Den här lilla räven som han heter i filmen, den här lilla killen som gör en rätt stor roll. Honom kommer jag ihåg att jag fick uppdrag att jaga fram. Och det var liksom bokstavligen att jaga. Det var liksom att springa på gatorna och titta efter någon som skulle kunna vara lämplig. Och så hittade jag en kille och ville komma och provfilma. Och så gjorde han det och så visade det sig att han var rätt så begåvad också. Vad i helvete håller ni på med? Va? Mister, are you angry at me? Jag tackar du fan för det! If you're gonna shout, you better shout in English so I could understand you. What language do you speak? Swedish! Det var ju oerhört jobbigt att spela in den filmen för att dels så skulle vi ha tidsenliga miljöer 1910 eller 11 eller vad det var. Och då fick man ju ta bort bilar till exempel, ta bort parkeringsautomater och ta bort skyltar och sån här, vad heter, som hänger ut över gatan. Och ja, allt nytt. Och visst var det i princip en gammal miljö för Bosse och Valle hade varit och rekat. Jag hade inte varit med och rekat där. Men de hade tittat och de hade tyckt att ja, men det här går ju bra att filma här. Det ser ju fint ut. Husen är fina och de är ju liksom gammaldags. Och det mesta var ju gammaldags. Och trappor och allting. Alltså, grundmiljöerna var ju väldigt fina. Men så fanns det ju väldigt mycket irrationella grejer som inte fick finnas. Och det var ju jättedyrt att plocka bort det eftersom alla ville ha betalt. Även om de bara skulle hissa upp en sån här patient så skulle de ju ha några $100 för det och skulle flytta en bil då var det ju $50 och hela tiden blev det dyrare och dyrare och jobbigare. Vi fick ju väldigt lite inspelningstid. Vi fick 1 minut om dagen ibland så det var knappt det. Alltså det var precis så att man kunde liksom dra ihop film, alltså otroligt krampaktigt inspelning blev det då va.
Och så var det ju en misär i New York också, där alla som låg utslängda på gatan och halvdöda, och till och med vi kom en lördagmorgon där till och med där var en som låg död på en trappa. Så det var liksom det var ingen attraktiv miljö för 5 öre. De låg utanför på trottoaren. Och de engagerade vi. Och fick på några tidstypiska kläder. Och sen så filmade vi för fullt. Alltså det är väldigt autentiska skådespelare där, eller statister. Ja, det var ju mycket att man sprang upp och ner i trapporna. Det var ju såna här brandtrappor på fastigheterna som folk stod och tittade och glodde när vi filmade på gatorna i New York. Och då fick man springa upp till dem med en dollarsedel i handen och säga att ni får $1 om ni går in i lägenheten. Det var ju helt enkelt så att vi fick tips på det från personer som bodde i närheten av vår inspelningsplats. Så att, tack vare dem så kom vi på att vi måste muta dem. Vi stod ju och filmade vid en sån här brandgavel, ett högt hus, och så hade de ju rivit det som låg intill, så vi hade en stor parkeringsplats där. Och där hade vi fått flyttat bilarna där, så vi hade ganska bra, det var med när vi filmade med den här killen som hette Räven då. Och när vi står där och filmar så är det som blir så pang, så det precis i sidan av kameran kommer en stor plastpåse full med vatten som tuschar min axel och landar. Otroligt tur hade vi. Så jag står ju så här då, jag har inte en aning om någonting. Så kameran var här då, och så kommer den påse, den träffar precis bakom min axel så här. Och pang, så är det i gatan då, eller på parkeringen då. Och det stänker upp allt vatten. Det var väl 5 liter vatten i den här plastpåsen. Så hade det träffat mitt på mig eller på kameran, det kunde ju skadat enormt. Man hade ju fått hjärnskakning och allt möjligt kanske. Så det stänkte upp alla som stod runt kameran. Då blev vi ju dödsförskräckta där, så då blev det lunch. Jag tror att det hänger ihop på det viset i alla fall, om inte jag hittar på det. Men då fick vi lägga in kameran i bilen. Och vi låste ju bilen, men det var en gammal skraltig sån här, eller gammal var den kanske inte, men de här amerikanska bilarna så dåliga lås. Så att när vi kom ut efter och hade käkat lunch var kameran borta. Med den långa zoomen på allting, för vi hade bara plockat av den från stativet och bara lagt den inne på sätet i bilen och trodde vi var någorlunda säkra. Vi var ju vana vid svenska förhållanden och ingen som knycker en kamera i Ådalen då, va? När vi kom ut så var allt borta. Kameran var borta. Allt det tekniska var helt enkelt stulet. Va? Och Jörgen Persson som var fotograf började gråta. Därför att han förstod att det var inte försäkrat. Vi sticker ju bara till Amerika. Det är ju ingen jävel som är förberedd på någonting. Utan han säger att vi ses på Arlanda och så åker vi. Så att Jörgen Persson bröt ihop. Och vad gör vi nu? Vi har ingen kamera. Vad fan ska vi göra? Han sket ju det här med försäkringarna och sånt. Även om han kanske inte gjorde det, men han visade inte det. Och då kom han igen, Danny Rossi, och sa att det är några problem. Och då sa vi att all utrustning är stulen. Och vi kan inte filma den här italienska flickan och så. Och så sa han 15 minutes, half an hour, och så gick han. Så kom han tillbaka efter 20 minuter och sa allting står på taket där uppe. Det var ju trevåningshus. Vi gick upp på taket och mycket riktigt stod allting. Så maffian hade plötsligt gjort ett ryck. Va? Han tyckte det om oss och tänkte att det kanske var unga killar som hade snott det där. Och då gick det upp lite högre upp i graderingen. Så att, och sen gick vi in på hans kontor varje dag och drack cappuccino. Och jag berättade, hittade på om filmen och sånt. Bosse och Tommy hade ju jobbat med varandra så mycket så att de kände ju varandra så väl. Jag tror att det var så att de behövde någon slags konflikt emellan för att fungera bra. Jag tror att i grunden så tyckte de väldigt mycket om varandra. Men utåt så skulle de hela tiden racka ner på den andra. Vad gäller teamet så var det så att eftersom det var så kaotiskt så blev ju... Teamet blev liksom en liten enhet. Bo, en alldeles egen solitär enhet. Jag, någon slags mellanhand. Och så Valle Bergendahl förstås, som också försökte medla mellan det här och få ihop det. Och alltså det var väldigt kaotiskt. Och jag var ju som sagt ganska ung och jag försökte
jag försökte efter bästa förmåga och få det att fungera. Men det gjorde det inte. Bo gick också upp i spinn. Alltså han blev ju lite manisk, inte så lite. Började sova dåligt på nätterna och liksom, då blir det ännu värre. Så en av mina uppgifter var att jaga sömnmedel. Jag sprang omkring på nätterna i New Yorks drugstores för att jaga sömnmedel åt honom. Om jag inte, vilket också hände några gånger, att jag ombads att sitta vid hans säng och sjunga godnattvisor. Vi skrattade åt det där båda två, men det var faktiskt så. Sen lades ju filmen ner. Bosse hade ett uttryck som heter svampmackan. Det var när vi la ner filmerna. Alltså helt enkelt när vi gjorde Heja Roland eller så sa han, vi tar en svampmacka. Och det visste alla att då lägger vi ner. Svampmackan ska vi verkligen lägga ner, säger Persson. Ja, så vi tog en svampmacka i New York då, efter de här fina scenerna. Och det fick han noja. Så han och jag gick på bio och såg en film som Kazan hade gjort med Kirk Douglas. Och då satt vi inne i New York på en stor jävla biograf. Och så sa han, vi är ju bättre än Kazan. Sa han högt. För den var inte så bra den sista. Vi är ju bättre än det här, för vi har ju sett bilderna då som vi har tagit nu. Ja, men det vet jag väl, så. Så att vi måste ju fortsätta. Vi kan inte äta någon jävla svampmacka, utan vi måste ju göra färdig film. Och så gick vi till hotellet och kom Jörgen Persson och den tekniska personalen gick ju bara omkring i New York. För de visste inte om de skulle åka hem eller... Och då gömde han sig bakom en bil. Kom här! Så att men det är Jörgen, sa ja, men jag vill inte träffa dem nu. Så vi stod bakom en bil, så gick den tekniska personalen förbi. Och så bestämdes det att vi skulle ta några scener till. Och skulle vi ta den italienska flickan. Och då sa jag, har en tjej som jag är kär i. Ja, det är hon Anja, det är den vackraste människa jag har sett. Så han, kan vi inte ta över den? Ja, men hon kan ju nu inte italienska. Men så, vi skickade över, så hon kom ju då. Men flyg var ju jättenöjd med, för att vi fick ett ligg på kvällarna och gå ut och käka med henne och var kär i henne. Och samtidigt så fick jag in henne i filmen. Och då sa han, det är den vackraste människa jag har sett, sa han varje gång han såg. Ja, det var ju så att jag tyckte ju väldigt mycket om Bo Widerbergs sätt att göra film egentligen. Kanske inte så drastiskt som det blev, men det fanns någon frihet i det som jag tyckte om. Och jag tycker fortfarande om detta. Men det är klart att det blev lite skruvat och lite för tufft ibland för alla människor omkring som jobbade med honom. Och inte hajade eller inte förstod hans sätt att filma. Och det värsta som händer i New York är att vi måste lägga ner inspelningen därför att Bo har ingen förmåga att fortsätta. Han orkar inte. Han hittar inte några lösningar på nästa scen. Och därför så måste vi lägga ner helt enkelt. Eller han la ner. Vi vill väl inte lägga ner, men han ville lägga ner. Han ville inte filma längre. Vi var där 1 månad och jobbade och det gick väldigt bra under den tiden. Men plötsligt så orkar han inte längre. Vissa dagar vi kom ner på morgonen, för vi samlades alltid klockan 8 eller 7:30 i baren, eller i frukostrummet på hotellet där vi bodde, Holiday Inn. Och då satt vi där och fika och Bosse kom väl lite senare för det mesta och Valle. Men så kom ju några dagar så kom bara Valle. Och så sa han, ja, idag ska vi inte filma utan idag är det manusdag, sa han. Och det tyckte vi var lite konstigt, för det var ju dyrt att ligga där, ett helt gäng då, bo på hotell och så. Men det var faktiskt flera dagar det blev så, inte i rad, utan det kunde vi filma någon gång emellan. Vi gjorde ju en del små grejer som vi kunde göra. När de kör med sängen på gatan till exempel, och en del sånt, jag kommer inte ihåg allt. Men det verkar lite oroväckande då när det blev mer och mer sådana där manusdagar. Då hade vi ingenting att göra. Då gick vi ut på stan och shoppa och snacka och fika och sånt där. Men så blev det så här, så blev det liksom svårare och svårare på något sätt. Och så en kväll då så ringde Valle så samtliga samlades på Bosses hotellrum. Vi skulle ses där. Och då kommer vi upp i rummet där och då sitter Bosse i ett hörn med benen ut så här. Han sitter i ett hörn på rummet med benen ut. Så. Och det märktes ju på honom att han var ju helt slut. Alltså. Då sa han det att nu orkar jag inte filma en enda bild till. Men så var det ju Paramount som var problemet. Och de ville ju, visade sig sen, alltså
Det var ju när vi hade haft det där mötet, för att när vi hade haft mötet, när Bosse hade berättat det här att vi skulle lägga ner filmen, så gick ju var och en och försökte sova. Men så på morgonen dagen efter, då hade han sovit hela natten gott, eftersom han hade blivit av med det här momentet, stressmomentet. Och då kommer vi ner och går väl ner lite halvslöa då och lite deppade var vi ju faktiskt och skulle käka frukost. Då kommer han glad i hågen och säger nej, nu så bryter vi här och hela gänget åker till San Francisco och förbereder inspelningen där. Men så åker jag och alltså Bosse då och Valdemar Bergendahl och Jörgen, sa han då, och Peter Schildt tror jag var med också. Vi 4 åker till Chicago och försöker att förbereda den här kisttransporten på den här banan då, den här banan som går uppe på en slags tågbana. Och några andra scener också. Det var i samband med begravningen faktiskt skulle göras i Chicago. Ja, då blev alla lite piggare. Så då åkte teamet till San Francisco och vi åkte till Chicago. Och snöigt och hopplöst var det i Chicago. Vi gick omkring där och försökte hitta inspelningsplatser. Och det var ju ännu värre än i New York. Och det var ju ingen som hade tänkt på det heller. Så att runt den här banan där vi skulle filma, där var bara massa, det var ju tusentals bilar. De stod ju så här. Och det var ju skyltar och allt möjligt som var alldeles för nytt och hopplöst. Så att då blev det ju, vi var där i 3 dagar tror jag. Och då sa Bosse det, nej, nu skiter vi i detta. Nu åker vi till San Francisco. Så fortsätter vi filma där. Ja, när det hade blivit ohållbart att filma vidare i New York i första vändan så skickas teamet till San Francisco. Där de ligger på hotell vid en pool och har det ganska bra. Även Tommy åkte dit vill jag minnas. Medan jag, Bo och Valle åkte till Chicago och gjorde rekognoseringar där. IWW hade något... Vi skulle filma saker som hade med IWW att göra där. Och då pågick förberedelsen precis som att vi skulle fortsätta. Vi skulle bara åka och reka till Chicago. I Chicago en stund och sen så skulle vi ansluta i San Francisco så skulle vi fortsätta filma där. Men jag tror att det var så, om jag minns rätt, att när vi kom till San Francisco, då kom beskedet från Paramount att de drog sig ur. Hur många gånger den lås ner, det vet jag inte. Men vi åkte till San Francisco och filmades. Vi la oss där i Los Angeles och filmades i Salinas och ute på landsbygden. Jag kommer ihåg att när producenten, en kille som heter Seagrams Whisky, så chefen, och jag tror att det var Bloodhound, han hette från Paramount, 2 chefer flögs in till Salinas, eller Monterey, för att träffa de här huvudrollskådespelaren och regissören. För de har ju lagt ut rätt mycket pengar och skulle lägga ut ännu mer pengar. Då sa alla att nu kommer de från Paramount och Seagrams ikväll. Kan inte träffa dem, alltså det får någon annan göra. Ja, men det kan du, de kommer flygande för att träffa dig. De hade träffat dig. Ja, men det får du ta hand om, väl. Jag har ont i huvudet. Och då kom jag ihåg att då gick jag in till honom och sa att om inte du gör det nu så får du en smäll. Jag hotar honom med stryk. Jag är en gammal mellanviktsboxare, så jag sa till honom att... Och då sa han, ja, hotar du din jävel? Ja, det gör jag. Så åkte vi dit och, i jeep. Jag och Valle, Anki, Anja och Bosse. Och då satt de där gubbarna. Och då såg man ju Hollywood. Jag var ju där och träffade de där gubbarna på olika bolag. Min agent ville det. Satt där med sina cigarrer och tyckte jag att det var ett gäng fånar från Sverige. Men de visste ju inte vilka de hade råkat ut för. Bosse var ju en gourmet. Han visste ju allt om mat. Men inte nog med det, han var också fantastisk på viner. En av de personer jag har träffat i mitt liv som kunde räkna ut vilket vin man skulle dricka till kalv, till exempel. Eller om det var vitlök i maten så ändrade han vinsorter. Så man kan säga att han var virtuos där. Så vi slog oss ner. Det första jag märkte när jag kom in var att tjejen som satt med Seagrams chef, whiskychefen, hade jag pippat i Rom. Jag såg mig, åh jävlar, sitter hon där? Så jag sa till Bosse att hon som sitter där, jag var nere i Rom och filmade. Har du knullat henne? Ja. Så att hon sa, känner ni varandra? You know this guy? Sa han till henne. Hon sa ju nej då, i och med att hon var sin man med. Så sa han, never heard. Bergen, have you met? Han höll på och sa, lägg ner nu. Lägg. Och de blir ju lite nervösa. De här direktörerna. Jag kommer inte ihåg dialogen riktigt. Men då råkar de säga med cigarren i mun till Bosse. Till de här
lapparna. De tror att vi kom från Lappland. Att om ni dricker, if you take meat, Boo, take red wine. And if you tasting the fish, it's very good here, take white wine to the fish. What? Sa han. Och så såg han det igen och tittade på mig och så sa han, you say red wine if I take meat, säger denna enorma person på röda. Och de var ju så jävla naiva, de tänkte att de skulle ge de här lapparna från Lappland ett råd när vi skulle äta. Va? Red wine if I take meat. Och så sa han, hörde du det att om du äter något kött så ta red wine, säger Mr. Bloodhound här. Och de blev ju mer och mer nervösa. Och han sa, vad ska du äta? Take white wine if you take fish. Och de tänkte, vad fan har vi sagt för någonting? Som gör att och till slut så tappade en cigarren. Blev nervös helt enkelt. Va? Kanske var chefen för Paramount, som de är enorma de jobbarna om du har träffat dem. Det har du inte. Så han blev nervös helt enkelt. Och alltså höll han på med, och sen såg jag att de ville bara därifrån. Alltså han tog över och jag skrattade oavbrutet. Hon var ju nervös och direktörerna, så de sa att we have to leave. We have a meeting in LA. Så de stack. Men vi hade ju enormt roligt. Va? Och sen var det så alltid när vi var i Amerika och skulle göra amerikanska filmer och sånt, att vi drev med dem helt enkelt. Vi tyckte det var för korkat. De manuskript som jag läste, och det var många manuskript jag läste, det var ju bara skit. Och i och med att jag har den bakgrunden som jag hade med pappa och Bosse också, så kan vi inte lägga min talang på det. Jag måste lägga min talang på något bra, vilket jag har gjort. Det är en av de saker som jag är tacksam för, att jag blev konstnär. Att jag inte blev vampyr eller pirat eller någonting, utan att jag blev konstnär. Att jag utnyttjade min talang. Och detsamma gäller ju Bo. Nästan alla filmer jag gjorde på slutet svängde det hit och dit, men om du tittar på Barnbarnen, Korpen, Årdalen, Johill, så handlar det om var vi kommer ifrån. Innan vi åker hem så måste vi ju avsluta det här med Paramount, vilket ju var en historia i sig, därför att Bo Widerberg och jag fick resa till Los Angeles och Hollywood och träffa Robert Evans och advokater. Och där ville ju då Robert Evans att Bo Widerberg skulle ta lite semester i någon badort utanför Los Angeles någonstans, och det ville inte Bo Widerberg. Och då sa Bob Evans att nu får du tala med advokaten, jag går ut nu. Jag hoppas att du kommer att förstå att du ska fortsätta att göra den här filmen. Robert Evans går ut och vi sitter kvar med advokaterna, och då börjar ju advokaterna hota Bo Widerberg med att de kommer att släppa apor på hans rygg om han inte fortsätter filma. Men det blev ingen inspelning. Sen åkte vi hem. Då blev det ju så att vi åkte hem och via Köpenhamn. Och när vi kom till Köpenhamn, eller vi flög via Nordpolen, det tyckte vi var lite tufft. Och kom vi till Köpenhamn och mellanlandade där då hade de faktiskt tidningar där de stod rubrikerna på första sidan. Joe Hill-teamet åker hem eller något liknande. Och vad kommer att hända nu då, tror du? Jag har alltså skakat ett antal personer. Den här finansiären är jag inte egentligen mest ledsen att jag har skakat. Mest ledsen är att jag har skakat mina tekniker, duktiga människor som jag hade med mig från Sverige. Som jag nu ska försöka... Det är jag själv som har det ekonomiska ansvaret för dem. Det gör att jag definitivt har spelat ut min roll som liten ekonomisk maktfaktor i svensk film. Och det är ju synd på sätt och vis. Alltså. Att jag själv blir fattig igen, det är inte så förbannat farligt, därför att det är de flesta människor. Och det kan vara bra att få känna igen hur det var att vara oprivilegierad ekonomiskt. Det tar jag inte så hårt. Som sagt, de får dela på vad jag har. Alltså. Där har jag mitt största ansvar, tycker jag. Det där med amerikaner som vill tjäna pengar på mina idéer, jag tar inte det så hårt faktiskt. Så du har räknat med att det är slut nu? Absolut, klart det är slut. Jag umgicks med honom i stort sett varje dag i 35 år. Jag såg honom aldrig ta en tablett, och det gjorde han säkert. Men jag upplevde honom, jag vande mig vid hans beteende också. När Gauguin inte lyssnade på van Gogh,
Då skar han av sig örat och skickade till Gauguin och sa nu kanske du hör vad jag säger. Eller nu du får mitt öra också. Om man då säger hur var det med honom egentligen, skar av sig örat och hur är det med honom, kunde han jobba som andra? Så konstnärerna måste ju så att säga innehålla vissa sidor, vissa beteenden, vissa funderingar som bryter eller främjar sig lite mot det som vi då kallar för ordning och reda eller pengar på fredag. Van Gogh är ju nu den dyraste målaren man kan köpa, högst värderad. Jag snackade med Uffe Linde som är en kompis med, han dog häromdagen. Och han är den som, var inte människa som köpte hans tavlor. Och han betraktades då. Så att Widerberg då betraktas i produktionskretsar som svår och han var ju otroligt intelligent. Och det ville han inte. Han sa, jag är för intelligent, jag vill dölja det. Och det såg jag när han och Harry Schein satt att han rullade upp Harry. Harry var ju enormt intelligent också. Och hade ju Palme som partner. Men Bosse rullade upp honom totalt. Alltså. Harry erkände det och sa att jag hinner inte med. Därför att det hade ju Bosse i sig. Sen hade han den här att han var kritiker och författare. Så att han var ju rörande att han åkte ner till Cannes innan vi åkte ner till Cannes. Vi var ju där i 5-6 år i rad. Eller efter varandra. Vi tog ju pris 3 eller 4 gånger. Och då åkte han ju ner till Cannes tidigare och recenserade Truffaut och Godard och som när de kom. Sen satt vi ju med dem. De kom hit och vi satt här på baren med dem. Truffaut, Godard och Bosse och Lindsay Anderson. Vad heter han i England? Ken Loach. Det var ett gäng som alltid träffades där nere. Som då stod för 60-talet och arbetarfilmerna, arbetarklassfilmerna. Och de träffades varje gång och jag gick alltid och jagade brudar. Men han satt ju med det här gänget som då samlades på Café Festival eller vad det var. Så att, för att svara på din fråga så är det klart att han var annorlunda och intensiv och känslig och sånt. Men so fucking what alltså. Vad ska han vara för något? Sen hur mycket Ingmar Bergman betydde i och med att de tyckte så illa om varandra. Eller att vi började varje presskonferens i Cannes med att tala om att Ingmar inte var särskilt bra. Det var det första han sa. Bergman is not so good as you think, sa han. Och då fick ju, när jag kom hem och skulle göra teater med Ingmar så sa han, vad sa han den här gången? Han sa att du inte är tillräckligt bra, att det är för mycket vertikalt skit. Alltså upp till Gud. Han arbetar inte horisontalt. Han ska upp där med sin jävla hiss och fråga om Gud finns. Varför det? Vad är det för intresse av det? Och det där retar Ingmar och så in i helvete. Så han, och varje gång jag träffade Bosse och gick därifrån hans lägenhet så ropade han, är han död? Nej, jag ska repa imorgon med honom. Jävlar, sa han. Det där berättade jag för Ingmar. Jag satt med Ingmar och Liv Ullman i en bil en gång och då sa Ingmar att livet skulle slå ihjäl en jävel. Så när Ådalen kom ihåg så sa att Ingmar går och ser den jävla idiotens film går jag inte att se. Och man gör nu det så. Han är bra. Vi sprang ju om Ingmar några år. När vi gjorde Elvira och Korpen och så var det vi som åkte till Cannes. Det var vi som Oscar-nominerade. Han var ju inte med då. Och då kände han ju plötsligt att vad är det här för gubbar som springer om i kurvan. Så då blev han ju nervös och frågade mig hur gör han? Hur du improviserar han? Vad fan? Han var ju jävligt nyfiken på vad han gjorde. Och då tog jag Ingmar, vi gick och checkade på grillen och så gick vi till Ådalen på Spegeln gick han. Så gå in med den nu. Så gjorde han, gick upp på balkongen. Så kom han ner för trappan, mötte jag honom efteråt då. Fan vad bra han är, sa han. Jag tycker han är för jävligt bra. Och det var ganska sött alltså. Att han på något sätt inte sa att den där jäveln, utan han sa han är ju bäst den jäveln. Alltså. Ja men det ser du, så du ska gå och se hans film. Men säg inte det till honom för helvete. Vilket jag ju klart gjorde direkt. Så att för att svara på din fråga så tycker jag att Van Gogh är ett bra exempel. Vi ska kunna skära av oss örat och ändå bli producerade. Satan! Vi hillade ju ner då, för att återgå till den. Så lades ju den ner några gånger. Jag stack till Hawaii, kom då med en flygvärdinna. Och så skulle han ta upp en scen till Valle. Ja, vi tar en scen om han är på Hawaii. Han på Hawaii? Vad gör han på Hawaii? Han stack ju mig, jag var ju nedlagt igår. Ja, då åker jag hem. Så åkte han hem. Och så lades det ner. Och sen kom jag hem till jul från Hawaii och så ringde Valle och så kom våren och det gick ganska lång tid. Och så skulle vi göra scenerna i San Diego tror jag. Så ringde han, vi ska göra scenerna nu i San Diego när Hill är där och sjunger sina sånger. Vi gör det i Gröndal. Jag har varit ner och tittat, precis där jag bor, nedanför så är det en gammal affär och så är det en sandplan där. Så vi tog alla San Diego och jag vet inte vilka städer det var i Amerika. Tog vi i Gröndal. Han gick ju hem på lunch. Därför det var ju så oerhört nära. Och det gick ju bra.
Ja, det går ju några månader innan saker och ting förändras igen till att det här ska komma, att det här ska bli att det här ska bli en film igen. Och sen tar det väl ett halvår innan allting är på plats. Av någon anledning så dök ett annat produktionsbolag upp, Seagrams, egentligen kända för att producera whisky, men de hade också ett filmbolag. Så att de gick in med pengar, men de krävde ett manus. Och det löjliga är att Bowie var ju väldigt bra på att skriva. Han var ju författare. Han skriver ju bra manus. Det är bara det att han var så jävla lat, så han tyckte det var så jobbigt att skriva manus. Han tyckte det var mycket roligare att improvisera sig fram och hitta på i stunden. Men nu var det ett krav från detta nya produktionsbolag att det skulle finnas ett manus innan man satte igång. Så att när vi kom tillbaka till Stockholm så satt Bo hemma hos mig på dagarna. Jag bodde hos någon dam, så jag behövde inte bo där. Han disponerade min lägenhet och skrev väldigt disciplinerat varje dag. Och varje lunch så kom jag dit och vallade honom längs någon Mälarstrand för att höra vad han hade skrivit. Och det var ju jättebra scener. Så att det blev ett manus för att han lyckades disciplinera sig där. I den vevan så kom det fram ett nytt projekt på Europafilm som gjorde att jag tog och skrev på det kontraktet där, och det var Pelle Berglunds Talarligan-filmen. Så att jag kunde inte gå, jag trodde ju inte att den skulle tas upp alltså, eller vågade inte vänta på det i alla fall. Så att då skrev jag kontrakt på den, och den skulle göras i början på sommaren, det året efter då. Så att jag skulle ju missa den fortsatta, om det nu skulle bli en ny, så vågade inte jag vänta på det. Så jag skrev kontrakt, det är därför som inte jag fotograferade resten av filmen. Som då togs upp när de fick nya finansiärer, så de köpte ju ut Paramount ju. Men då var det ju Petter Davidsson som fotograferade då. Han hade ju precis gått filmskolan då faktiskt. Men han var ju ungefär samma typ som jag, så att det trodde ju Bosse att det skulle fungera. Han var lite yngre än mig. När inspelningen hade kommit igång igen och vi kom då till västkusten där det gjordes väldigt mycket då ute i den här Sonora-öknen. Och det var ju hett utav helvete och det var ganska jobbigt att filma där. Och Bo hade ju liksom inte riktigt kläm på det där med arbetstider och så, eftersom några år tidigare i Ådalen 31, som då spelades in 1968, då fanns det inte fackliga arbetstidsavtal, så att det var liksom ingen som sa något om man jobbade 10 timmar eller 12 timmar. Och i Ådalen, alltså långt upp i Norrland, där gick det, på sommartid, där gick det ju att jobba väldigt länge, så vi filmade ju ofta till liksom 10, halv 11 på kvällarna. Och det är vackert ljus då. Så, men det gick liksom inte längre några år senare. I Kalifornien, när vi filmade i öknen i Kalifornien, så hade vi ju en massa statister från Berkeley, alltså universitetet utanför San Francisco. Och det var ungefär 300 statister som vi hade hyrt in därifrån. Och Bo Widerberg började som vanligt med att filma närbilder på sina skådespelare, och medan de övriga statisterna fick vänta. Och de väntade hela dagen. Och till sist blev det uppror och de hotade med att lämna inspelningsplatsen och även sabotera inspelningen. Så det var riktigt krig nästan på inspelningsplatsen. Så Bo Widerberg han tvingade sig att skapa scenerna kring alla de här statisterna. Teamet kände sig oerhört hårt utnyttjade, vilket de säkert var. Jag kommer inte riktigt ihåg själv. Men alltså det slutade med att det tekniska teamet, de gick i strejk helt enkelt. Och återigen hamnade den unge Schildt som någon slags medlare mellan den mer och mer galne Bo, den upplöste liksom Valle som inte riktigt, han tyckte allting var jättejobbigt, det var det. Och sen så det här argsinta teamet, och så sprang unge Schildt däremellan. Vissa personer passade inte in i hans system av filmare. Alltså han hade ju en sorts irrationellt rörigt system och filmade, för att han hade ju inte något riktigt manus. Han hade ju ofta lösa lappar.
Så att det var ju många som inte klarade det, som var vana vid inspelning på ett traditionellt sätt. Där de visste precis vad som skulle finnas i bild och när vi skulle ta det. Och, alltså, det var ju inte så att vi filmade i den här ordningen som schemat angav, utan vi filmade ju, Bosse kände för det, så filmade en helt annan scen än en dag, och det var många som blev jätteirriterade på det. Vi hade en liknande situation i Sverige när vi skulle filma i en gruva. Det skulle föreställa Amerika, men vi filmade i Nyköping. Och vi hade kallat in statister, 400-500 statister på morgonen klockan 5. Men Bo tyckte inte att det var någon idé att börja med statisterna, så han började med närbilder på 2 skådespelare längst ner i gruvan. Och det där höll på ända fram till klockan 5 på eftermiddagen. Och då blev det också uppror där. Då hotade statisterna med att gå hem. Och då var han tvingad att ta de scenerna som skulle tas med statisterna. En annan sån anekdot är att när vi kom till, skulle ta de här fängelsescenerna där Joe Hill är burad innan han ska skjutas, så sa han, och det ska bli ett jävla bra förhållande med den här fångvakten. Alltså. Det är det enda han talar med, den här fångvakten. Så jag såg fram emot det. Så jag föreslog liksom Rod Steiger, som jag liksom sa att kan vi inte försöka... Ja, det måste vara ett jävla tajt förhållande med Hill innan han skjuts med fångvakten. Så sa han plötsligt till mig, vi tar dem på Långholmen. Då ska vi inte göra det i Amerika. Så, nej, vi tar det på Långholmen. Det är jävligt, jag var på och tittade, det ser jävligt bra ut. Jobba helst med amatörer, sa han ju ibland till skådespelarna. Det är enklare, det är bättre. Men Bergen är en amatör, så det går bra. Då sa jag att men ska vi inte flyga över, men ska spela fångvakten. Ja, jag har inte talat med om det, för jag har bestämt det. Alltså, ja, det har jag bestämt. Vad är det för? Ja, det är en gubbe som är på, han är städare på Långholmen som ska spela det. Men talar han engelska? Så, nej, han talar inte alls. Han kan inte tala. Så sa jag, vad menar du med det? Och han var så blyg, så när jag träffade honom första gången så hej. Han sa ingenting, va? Han kan tyvärr inte tala, men han är jävligt trevlig. Och då sa man, för helvete, jag tände ju då. Det går inte så. Nej, men jag tycker om honom. Det kommer gå bra. Och så träffade jag honom. Och varje gång han talar så han kommer han på nacken på den gubben. Va? Så att han är klippt i. Men det blir jävligt bra, tyckte jag. Jag tror att det blir jävligt bra. Alltså. Bergen ska nu ha en aktör som spelar en bra scen som tyvärr inte kan tala, men som är väldigt trevlig privat. No! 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 Avrättningsscenen i filmen är inspelad ute på Svartsjölandet i ett numera rivet fängelse. Jag tror att det hette Svartsjö slott eller sånt tidigare. Svartsjöfängelset hette det då. Där huserade vi och gjorde den här avrättningsscenen. Och där minns jag en liten detalj som var en sån där sak som jag tänkte att så här gör man film. Det här är liksom verkligen film. Och det är den lilla detaljen i avrättningen när fängelsedoktorn kommer fram till Joe Hill som sitter bunden vid och ska skjutas och ska leta rätt på var hjärtat sitter och lyssna med stetoskop och för att sen sätta dit ett litet pappershjärta som de som ska skjuta honom ska liksom sikta mot så de vet var hjärtat sitter. Och när han ska fästa det här pappershjärtat med en nål så råkar han sticka Joe Hill. Så att Joe Hill säger aj och doktorn säger oh, pardon. Det tyckte jag var en oj, så bra. What are you waiting for? Fire! Filmerna blev ju aldrig riktigt klara, inte ens när de var i burken, utan han kunde, om det så var så ville han gärna göra om saker och ting, men då var det lite för sent när de fanns där i biografen, så att säga. Nej, men det var ju så stressat. Ofta han var en jävligt god hand med chefen för Cannes, som då hette. Så han kom ju upp här och satt i klipprummet och satt ute i Europafilmstudio och så gick de och tog en whisky och så sa han, du är med i år igen. Alltså han hade en frivillighet i Cannes. Han var väldigt populär i Cannes. Vi var väldigt populära i Frankrike överhuvudtaget. Joe Hill gick upp på 25 biografer i Paris.
Så att och Katrin Deneuve bjöd ner mig på lunch och jag bodde hos henne och så, hon ville filma. De var galna i mig och Johill. Truffaut, älskar film och så vidare. Så vi hade det bra där nere på de här festivalerna. Och ville ner dit. Jag ville ner dit bland annat för att det fanns träffa nytt damsällskap. Och äta gott och bada och sånt. Bosse ville ner dit för att se filmer och träffa sina regissörskompisar. Och ta ett pris. Så vi åkte ner. Och när vi skulle åka ner till Cannes med Johill så skulle jag dubba då, engelskan in i det sista. Där. Och det dubbade jag en grej. Pratade jag in den och så la vi in den i filmen. Och så var han på ett... Detta är på torsdag, tror jag. Fredag. Och filmen ska visas i Cannes, stora visningen på måndag. Och vi springer fortfarande där ute i Europafilms ljudstudio. Va? Och bägge var ju nervösa, alla var ju nervösa klart. Och då sa han, det duger inte, det får han ta om. Och då lyssnade jag på det själv och hörde att det var bra. Så jag sa att han tar om det är bra. Du tar om det, tar inte om. Du tar om, du tar inte om. Då tog jag en pinne och sa, nu tar jag inte om. Och så började jag jaga honom inne i ljudstudion. Han skrek, han är mördaren. Ringer till polisen, Berggren är en mördare. Det är en jävla, han ska slå ihjäl mig. Han hängde i någon stege där uppe. Och jag hade nog fan slagit, inte ihjäl honom, men jag hade gett honom en god stryk. Så att jag åkte hem efter det och sa till Valle att det får duga. Och så åkte jag hem till Söder. Så ringde Valle på kvällen då, på fredagen skulle vi åka ner en lördag. Ringde han på natten och sa, och då sa jag, hur gör vi nu? För att de kommer ju hämta oss, Seagrams och Paramount. Skulle komma med ett privat plan och hämta oss på Bromma. Och så började Valle att gråta i telefonen. Och så sa, vad är det? Ja, det är... Han säger att han tar filmrullarna. Alltså, de låg ju rullar då i plåtburkar och sticker om du kommer med. Och jag måste ju ge rullarna till Paramount och Cannes-festivalen. Han säger att om han kommer med, Berggren kommer med, då rymmer jag med rullarna. Säger det till Valle då som att ekonomiskt ansvarig och vi har ju gått över budget och sånt. Så han sa att du kan inte komma med. Och då sa man, jag är ju huvudrollen Valle för fan. Och jag är ju liksom, vi har ju kämpat med den här. Ja men du kan inte, du får inte. Satt jag hemma med en tjej, inga pengar hade jag. Hade ett checkhäfte så sa jag till tjejen, vi åker ner till Cannes. Sa till den här tjejen. Så vi tog ett plan då på morgonen där på lördagen eller fredagen. Jag hade rutin på att åka ner till Nice och steg av i Nice. Och när vi steg av i Nice så var ju de där ute. Varje gång du kommer så är ju ett gäng där ute. Det kommer nya. Så jag gömde mig och sa till den här tjejen som hade med mig att jag står där och gömmer mig. Där är han Nils Peter Sundgren. Då stod det ett gäng och tänkte, vad fan är de här nu? För jag trodde inte att de skulle komma förrän dagen efter Bosse. När jag står där och försöker smyga in, hämta min väska så kommer de. Alltså Bosse, Jägaren, Jörgen då, och Valle och Anja. Anja kom inte. Hon kom sen. Jo, de kom också. Så de kommer hela tiden. Och då ställer jag mig bakom en stolpe så här. Och Bosse är ungefär där kameran är, va? Där står han. Då står Peter Sundgren och det här teamet ifrån Cannes, värdinna. Och så säger de, vad är Tommy? Vad är huvudrollen? Berggren kunde tyvärr inte komma för han har maginfluensa. Stod jag och hörde själv bakom stolpen. Jätteledsen för det, men tyvärr vi får klara oss utan honom. Ja, men det är huvudrollen, kan man inte ta ner honom på något sätt. Tyvärr, alltså väldigt ont i magen. Då kastar jag mig in i en taxi. Han ska ju ha lite presskonferens och åker jag och den här tjejen in till Martinez hotell där vi bor. Och jag packar in väskorna och går upp och tar på mig festivalbyxorna. För det hade vi varje år. Har du köpt dina festival? Så jag ett par linnebyxor och gick ner och satte mig. Då satt Arthur Penns brorson där nere. Tom Penn som var regiassistent på Johill med sin fru och Arthur Penn som har gjort som gör Bonnie and Clyde sen, inspirerad av Elvira. De satt där så jag slog mig ner med dem och tog ett järn och kände att när visken kom ner, fy fan vad skönt det var när jag såg palmerna och visste ju att filmen kommer säkert klar. Då kommer de, bilarna. Och Valle packar ur och så tittar Valle bort och så ser jag att jag sitter som varit där en vecka, sitter där med en drink i festivalbyxor. Då så säger Valle till Bosse att sätt det här på bagageluckan, ta det lugnt. Ja, vad är det nu? Är han här? Alltså, är den jäveln här? Ja. Det är ju inte klokt, men han svalde det och så gick han upp. Och så, då var det så att hela veckan inrättades att när han hade presskonferens så gick han så kom jag. Eller också så gick jag och så kom han. Vi ville inte sitta ihop då, eller han ville inte det. Va? Men då berättade Valle att när jag gick ner och badade på morgonen med någon fjällar där. Då kom han ur badet, för han var alltid tidig, morgontid och skulle se alla filmer och så. Och jag var sen och bakfull. Så att jag gick ner i badet och sa Valle, kom vi måste skynda oss nu, vi ska träffa dem. Ja, jag vill bara titta.
Då stod han bakom en sån här badhytt. Och då berättade alla att han stod och tittade, så sa han högt för sig själv: nu badar han. Han gillar mig in i helvete mycket. Va? Titta, han badar. Men kom nu, sa han. Vi måste ju träffa dem. Ja, men titta, nu plaskar han. Trevligt han har den jäveln. Alltså. Jag tror att Bo Widerberg behöver ett motstånd för att komma fram till det han vill. Och han behöver riktigt skarpa motstånd. Ett skarpt motstånd från alla egentligen. Men sen jag tror han också han iscensatt konflikter som inte fanns. Utan han skapade konflikter för att få ett motstånd, för att kunna på det sättet kreativt få fram någonting som han kunde acceptera att det här kan fungera på film. Jämfört med andra regissörer under den tiden så det går inte att jämföra, för Bo Widerberg var unik på sitt sätt, och man kan antingen tycka att han var hopplös eller man kan tycka att han var genialisk. Jag tycker ju att han var genialisk, om jag får säga min sak. Att vi hade ju liksom inte... Vi hade ju konflikter. Jag försökte döda honom med en pinne och så. Men då säger han: titta, nu badar han. Alltså, att ha ett sånt förhållande med en person. Jag saknar honom varje dag. Varenda dag saknar honom. Jag skulle vilja ringa honom. Nu till exempel. Det var fantastiskt om vi kunde sitta här och bolla om det här. Va? Han blev en del av mig på ett sätt som ingen annan har blivit. Har vi film i kameran? Ja. Då är vi där nere. Och så säger han, när vi då har blivit lite vänner, att han säger att kan vi inte gå på kasinot, bara du och jag? Ska du inte gå på någon film ikväll? Nej, jag skiter i det, det är en jävla skitfilm. Vi går på, måste ha smoking klart. För man klär om till smoking vid 6. Man badar här, så går man där och käkar och går på bio. Eller, så sa vi sist på kasinot klockan 10. Så spelar vi lite roulette, trevligt, och tar en biffstek. Så jag klär om då i smoking och sätter mig där vid 9 och tar ett järn. Och så. 11 har inte kommit. 11:30 har jag käkat och allting. Jag har tagit mig ett par järn. Så jag går hem i smokingen efter kroasetten där. På Café Festival sitter han med Godard, en kille som heter Kluge från Tyskland, Ken Loach, Kalle Boman, och sitter ett gäng där. Va? Och så går jag fram i smoking och ställer mig. Hej, det här är Godard. Jag känner ju de där gubbarna. Och här är Kalle, det känner du, och så vidare. Så säger han, vad fan menar du? Säger jag. På svenska då. Och de sitter ju små, men blir tysta. Vad då menar? Med kasinot? Jag har ju suttit där och väntat. Väntat vadå? Väntat på kasinot. Det var ju du som sa att vi skulle ses där och spela ikväll. Jag har klätt om. Jag hade ju en tjej som jag ska träffa, men jag skulle... Ja. Och då sa han, vad menar du? Nu måste ge mig en förklaring, Bosse, sa jag. Man kan inte göra så mot en god vän. Att bara... Ja, tittade han på Kalle Boman som han skulle komma med någon förklaring. Så sa han, tröja. Och så, vad sa du? Tröja. Så tog han i tröjan, han hade tröja på sig. Så sa, vad menar du med det? Ja, tröja. Vadå tröja? Jag hade också tröja. Klockan säger, jag har ju bytt till smoking. Ja, men tröja. Då slog jag mig ner och tog ett järn. Och tänkte, vad fan ska jag säga liksom? För han förstår inte vad jag menar, Kalle. Jag säger ju tröja. Och Kalle nickade ju då lojalt. Och så satt vi där och krökade till, och så gick han och jag hem.
Så när vi kom till hissen på Martinez så skulle jag gå ut på natten och dansa och så. Han skulle gå på så. Så sa jag till honom, jag måste fråga dig. Han stod i hissdörren liksom. Hur fan kan du göra så? Så ibland så blir det helt fel mellan oss i och med att vi lovar varandra en sak och så bryter du det och ge fan i vad jag säger. Ja, och så drog han för den där grinden. Så sa jag, förstår du vad jag menar? Varför? Tröja! Det är det sista jag hör. I hisströmman liksom, tröja! Jag tänkte, han är ju inte klok. Alltså. Han är ju inte klok. Jag förstår inte vad han menar. Jag hade ju också tröja. Menar han att han inte kan komma till kasinot för att han... Ja, kan du ge mig en förklaring för det? Ingen kan göra det, men han tycker att det var han chansar på det.